Ja, nej, jag tycker inte att det här beslutet som KI kom med idag var överraskande alls. Däremot så är det ju välkommet, för det känns som att utredningen av de här olika artiklarna där Paolo Macchiarini varit huvudförfattare och närmare 38 andra personer har varit medförfattare har varit väldigt långdragen. Så att det känns som en befrielse på ett sätt att nu har man åtminstone klar med de här 6 artiklarna. En av de artikelförfattare som fälls, det är en av visselblåsarna som 2014 anmälde Macchiarini för forskningsfusk. Hur ser du på det? Jo, om jag har förstått saken rätt så är det faktiskt till och med att det är de 3 visselblåsarna samtliga är med på de här artiklarna, om jag inte har missförstått det helt. Och det är ju intressant. De har ju tagit avstånd ifrån Paolo Macchiarini och dessutom verkligen larmat om detta. Men ändå så blir de fällda. Och KI anser ju att ja, men de här artiklarna finns, de har varit med och skriver dem och därför så ska de ändå fällas i KIs resonemang. Och det är, på sätt och vis är det riktigt, tycker jag. Dock så har ju liksom Karolinska verkligen skämsstruten när det gäller att man inte agerade på visselblåsarna, hur man behandlade dem på ett otroligt dåligt sätt när de larmade. Vad innebär en sån här fällning i praktiken för de 7 forskarna? Förlåt, vad sa du? Vad kommer det här att innebära i praktiken för de 7 som fälls? Ja, alltså det är 31 som fälls, alltså 7 som fälls. Och det, i praktiken, ja, det kan ju handla om att de inte får förnyade forskningsanslag, exempelvis. De tappar ju förstås i trovärdighet, deras karriär kan förväntas bli sämre. Men sen återstår det väl att se ifall det är några som överhuvudtaget sluta på KI. Det får vi se.